Tja, Johan Falk heter jag, Rudbeck, Sollentuna, mattelärare och sånt där. Jag tänkte att vi skulle kolla lite mer på ekvationssystem och hur man kan lösa dem på ett annat sätt. Vi såg substitution i förra video och nu ska vi kolla på något som kan kallas för eliminering eller ofta kallas för additions- eller subtraktionsmetoden. Det är ett alternativt sätt att lösa ekvationssystem på som kan vara ganska fiffigt ibland. Vi har ett ekvationssystem här, det ser ut på det här viset. 7x plus 3y lika med 22. Okej, ett samband. Och vi har ett annat samband som säger att 5x minus 3y är lika med 14. Och om vi ville så skulle vi kunna använda substitution här. Vi tar en av de här ekvationerna, förmodligen den här, den ser lite snällare ut. Och så bryter vi ut antingen x eller y så att vi har x lika med någonting eller y lika med någonting. Och sen så sätter vi in det i ekvationen här ovanför och så får vi en ekvation där som bara är obekant. Då får vi massa bråktal och grejer och det kan bli ganska jobbigt. Ett betydligt lättare sätt är att använda eliminering här. Och vi ser här, en ledtråd för det är att vi har någonting här som heter plus 3y och vi har någonting här som heter minus 3y. Och när vi har två termer som tar ut varandra eller väldigt lika varandra, eller så här, tar ut varandra kan vi säga, så kan vi använda eliminering. Och häng med nu. Vi har ett samband, ett ekvationssystem här uppe. Vi kan, nu tänker jag skriva om det här, första raden kommer bara precis som den är. Plus 3y lika med 22. Till den andra raden, eller eftersom vi har en ekvation här, så kan vi lägga till samma sak på höger och vänster sida utan att vi ändrar ekvationens sanningsgrad, liksom vad ekvationen betyder. Det är fortfarande samma samband om vi lägger till samma sak på höger och vänster sida. Det vi gör när vi till exempel drar ifrån 14 här borta. Om vi får 0 i högerled eller något sånt, då måste vi dra bort 14 här med. Nu finns det en jättefiffig sak som vi kan lägga till på båda sidor för att göra den här ekvationen lättare. Och det är exakt det som står här uppe. Om vi lägger till 7x plus 3y på vänster sida och 22 på höger sida så kommer de här y:na ta ut varandra. Sjukt smidigt. Ska vi se om jag kan göra det. Vi har 5x minus 3y och sen så lägger jag till 7x plus 3y. Sätter jag till och med inom parentes. Visa att det här är högerledet som jag, eller vad heter det, första ekvationen som jag lägger till. Det här är lika med 22. Nej, vi börjar med 14 här istället, mycket bättre. 14 plus 22. Det själva fiffiga med det här är att jag inte lägger till, att jag inte skriver det på samma sätt. Jag lägger till samma sak men jag skriver på olika sätt. Vi vet att 7x plus 3y är lika med 22. Så på vänster sida lägger jag till 7x plus 3y, på höger sida lägger jag till 22. Och jag har lagt till lika mycket, jag har bara skrivit det på lite olika sätt. Ska vi se om jag får bort dem där också. Okej, och vad betyder det här då? Jo, det betyder att vi har första raden är kvar som den var förut. Plus 3y y lika med 22. Nedre raden så har vi nu 5x och 7x till. Det blir 12x. 12x. Och vi har, och det är själva vitsen här, 3y. Minus 3y plus 3y, det kommer bli 0y. Så då får vi här bara lika med 14 plus 22, det är 36. Där, och här har vi en vanlig snäll ekvation, jättenice, som vi kan lösa. Låt oss göra det då, 7x plus 3 plus 3y lika med 22. Det är sedan gammalt. Och här får vi att x är lika med 3. I det här läget då. Om det känns krångligt med x lika med 3 eller det steget så rekommenderar jag att du backar ett par steg och kollar in matte där. Du kan sätta ut de här ekvivalensbilarna också. Gud vad fina de blir. Så. Okej. Okay. Så vi har tagit den här ekvationen här. Nu tar vi blått här. Den här ekvationen. Skrivit om den genom att lägga till samma sak på höger och vänster sida. I den nedre ekvationen, men jag har skrivit det på olika vis. Och så fick vi en ekvation här som bara innehåller en obekant. Och när vi har kommit till det läget så blir det ganska lätt att hitta den obekanta, x är lika med 3. Och precis som med substitution, när vi vet en obekant
så kan vi sätta in det i vår första ekvation. Och så har vi där också en ekvation med bara en obekant. Låt oss göra det här nu då. Vi får då påståendet ovanför är ekvivalent med de här två ekvationerna. 7 gånger 3 plus 3y lika med 22 och att x är lika med 3. Och det i sin tur är ekvivalent med att, ja då, nu gör jag lite grann i huvudet här. 3y är lika med 21. X är lika med, inte alls lika med 21. Säg stopp när jag gör såna här grejer. 3y är lika med 1. För det här, 7 gånger 3 är 21, så lägger du till 3y. Så har vi lagt till 1 till och fått 22. Där, mycket bättre. Okej, och sen till slut då, så betyder det här att y är lika med 1/3 och x är lika med 3. Titta, de är in varandras inverser. Kul. Det var inte alls meningen. Det här var en siffra jag valde på slump bara. Men jag kollade så att de blir helt hal i slutet. Eller ganska snälla ändå. Okej, vad har hänt här nu då? Vi har tagit en ekvation, skrivit om den, gjort alla saker vi får göra med ekvationer utan att ändra sanningsgraden ett dugg. Vi har bara skrivit om påståendet här uppe i ett antal steg till det här påståendet. Som är samma påstående, vi har bara skrivit i en annan form. Det här är mycket lättare att se vad x och y är för någonting. Och ofta är det det man vill. Då ska vi se, när man har gjort det här så kan det vara smart att kontrollera att det faktiskt stämmer. Vi har 7x plus 3 är lika med 22, 5x minus 3 är lika med 14. Okej, vi testar. 7x, 7 gånger 3 plus, var det 3y det var? Jopp. Hoppa. 3 gånger 1/3 lika med 22. Det är bäst för mig att det här stämmer, annars har jag klantat till dig i sista uträkningen. Och sen har vi 5x. 5 gånger 3 minus 3 gånger 1/3 lika med, vad är det, 14? Ja, det var det. 14, då kan vi kolla om det här stämmer nu då. Så tar vi, sätter en klammer på den här. Här har vi 21, här har vi 1 och det blir 22, stämmer bra. Här har vi 14 minus, eller 15 minus 1. 14 stämmer bra. Okej, okay. Gött. Det var det. Vi ses i en annan video. Då ska vi kolla på när det är bra att använda addition och subtraktionsmetod eller eliminering. Alltså det här. Och när det är fiffigare att använda substitution. Vi ses där. Hej då.